Tjovita bönor. Har du några frågor på det eller? Nej, tänkte jag det. Det är jävligt gött för kistan är det. Vadå kistan? Är du begravd eller? Nej, men jag menar... den här. Det är så jävla gött att man kan ha kul med sig själv. Nu kommer de här. Fy fan, nu är det jobbigt här. Nu är det jobbigt här. Oj, oj, oj. De sprang förbi. Shit, vilken tur. Men så ser det ut då. Det är ju Charara. Charara och Vita Bara. Ja, jag har lite tråkigt med mig själv då, på rasten här. Mm. Hur känner ni inför den söndagskvissen? Magen gick igång direkt. Jag tog en liten rekorderlig paus. Ja, men det var ju kollegor inne på lagret. Jag kan ju tro att man är psykopat och inte pratar med sig själv. Ja, men det var ju i och för sig. Det vet ju de redan om. Vad här då? Dryckkvarg. Och en nocco. Sen är resan bara påbörjad. Jäkla drag resten av dagen här. Så kan det vara riktig bonnapajk med bonnamat. Ska det vara. Ja, men... Ska vi säga så då? Eller hade ni några frågor på det?